med den här pennan också. Ja, perfekt. Vad hände här? Oj, jag rörde sig lite grann pappret. Något sånt. Okej. Okay. Perfekt. Nej, det räcker inte. Klart jag kan stoppa. Få det här måttandet. Jag ligger här lite grann i mitten. Där är det fortfarande på den sidan. Där ja. Där ligger han. Det är för rakt där böjningen måste köras ut lite till. Sånt då.
Ja. Lägger inte an för mycket där på den sidan? Och egentligen är det här bogen som går den där i mitten. Nej, det var det där är lite. När du tar den sidan så som är på plankan så måste man ta lite. Jag stänger om. Ja. Det är ljuset du ska bli. Så.